Hjärtligt välkomna till höstterminen 2020. Vi hade en svår och tung vårtermin med start på coronapandemin. Och jag vill rikta ett varmt och innerligt tack till alla er studenter och alla er medarbetare på läkarprogrammet som jobbade hårt så att vi klarade terminen. För det gjorde vi. Vi klarade terminen. Tack för gott samarbete. Vi kommer att behöva samarbeta för att få en lika lyckad hösttermin också. Vi har hybridläge och det är för att minska på smittspridningen. Alla moment som kan göras på distans kommer göras på distans. Men vi har mycket som genomförs på plats. Vi har laborationer, dissektioner, obduktioner, VFU, praktiska färdigheter som genomförs på våra campus och ute i regionerna. Och så har vi alla våra nya studenter på K1 där de flesta momenten kommer genomföras på plats. Och vi får alla hjälpas åt, påminna varandra om att hålla avstånd så att vi minskar smittrisken och vi känner oss trygga allihopa. Troligen många kommer att uppleva hösten som ansträngande. Jag vill påminna er att studenthälsan och studentenheten finns både fysiskt och online till er hjälp. Och inte minst programledningen. Återigen, hjärtligt välkomna tillbaka till höstterminen 2020.